Vad gör du? Spelar in? Ja, han ska låta lite grann tycker jag. Gå fram. Nej, det är kapöman. Vet du så? Е, баш кога снимам мече да пеам. Det är inspelat i byn Toponica söndagen den 12 augusti år 2012. Klockan är 17. Oj. Ja, det är det. Ja, det är det. Ja, det är det.